God morgon allihopa och varmt välkomna hit till dagens samtal som jag tänkte leda. Och jag heter Ann-Therese Enarsson och är vd på Futurion. USA-valet har vi samlats till för att lyssna om. Och vi har benämnt seminariet Facket, Folket och Demokratin. Det är klart att det blir ett extra fokus med dagens experter kring arbetsmarknadsfrågor och fackliga strategier. USA-valet är ju högaktuellt och många är fascinerade av utfall och taktik och strategier, inte så konstigt. En del journalister och experter har också dramatiserat det så att det är ett val som handlar om demokrati, mellan demokrati och autokrati. Man har också sagt att det är mycket som talar för att presidentvalet kommer att avgöras i vågmästarstaterna och inte av vilken kandidat som får flest röster i landet som helhet. Ja, ni hör ju, dramaturgin är på topp och det är en riktig nagelbitare vi går till mötes. Och många fenomen och trender kommer ju så sagt ligga över Atlanten förr eller senare, eller åtminstone i en eller annan form. Det är därför det är viktigt för oss att ta koll på vad som händer, inte minst inom politiken och de strömningar också vi kan se inom fackliga strategier. Så därför är det förstås av högsta vikt vi har det här samtalet idag för att djupa i det. Och till det har vi bjudit in tre initierade experter och specialister på olika perspektiv inom amerikansk politik, opinionsmätningar och fackliga strategier. Och jag tänkte börja med att bjuda upp min kollega Kalle Melin. Du arbetar på Futurion, men du har också en lång bakgrund som inte minst opinionsanalytiker och expert som är på amerikansk politik. Så jag tänkte ställa några inledande frågor till dig, Kalle. Okej. Jag tror att du ska få ha ett kort anförande först. Så kan du få berätta för oss vilka delstater och vågmästarstater ska vi hålla koll på och hur kommer det gå? Så ställer jag frågan efteråt, okej? Okay? Ja, jag kommer dit strax. Jag tänkte börja med att konstatera att det inte är ett val. Även presidentvalet är egentligen inte ett val, utan det är ju 50 delstater och i ett federalt distrikt, alltså District of Columbia, alltså huvudstaden, som väljer 538 elektorer som sen i sin tur väljer president. Och om ingen får 270, vilket väl normalt sett är en teoretisk fråga, så går det då till representanthuset. Just i det här valet så kan det vara så jämnt, så det kanske inte är en teoretisk fråga. Sen väljer man representanthuset, 435 personer. Det är då motsvarande då underhuset, eller vad man ska översätta till. Man väljer en tredjedel av senaten och ett antal val på delstatsnivå. Nu brukar det inte vara så många juvernörsval. Det är ett juvernörsval i North Carolina bland annat som har fått lite uppmärksamhet, men de flesta juvernörer väljs då det jämna år då det inte är presidentval. Så det valdes många för 2 år sedan och det kommer väljas många om 2 år. Sen är det också ett antal folkomröstningar. Det man kan säga om dem den här gången är att det är väldigt många folkomröstningar om aborträtten. Och det är också i ett väldigt, väldigt jämnt val. Något som skulle kunna gynna demokraterna eftersom de har folkopinionen med sig i den frågan. Vilket gör att dels blir frågan lite mer uppmärksammad, men framförallt kan den få väljare som är engagerade i den frågan att gå och rösta. Så i ett väldigt mycket val så kan på marginalen förekomsten av folkomröstningar spela roll. Hur jämnt är det? Ja, den här är då från i förrgår när jag skulle skicka in bilderna. Så det kan ju ha hänt någonting på marginalen, men troligen inte. Jag kan konstatera att egentligen ända sen Harris blev kandidat eller efterträdde då Biden som kandidat, så har ju hon lett i opinionen. Och här senast med 1,8%. Nu är det ju som sagt då inte ett presidentval utan ett antal elektorsval. Och man kan konstatera att med 1,8% så vinner förmodligen inte Harris, därför att hon behöver förmodligen vinna med en 2-3% för att det ska översättas i en seger även i elektorskonventet. Och varför är det då så? Jo, demokraterna är starkare generellt sett i stora delstater. Men
svagare i små delstater. Och det här elektorssystemet gör ju att varje delstat får två liksom elektorer från början. De två första är gratis och sen får man utifrån invånarantal. Och det där innebär att systematiskt så gynnas då delstater med få invånare. Så det finns liksom en bias i det här systemet som missgynnar demokraterna med ett par procent. Man kan ju konstatera att senast republikanerna vann det allmänna valet, alltså av flest antal röster, var 2004 då George W. Bush blev omvald. Från 1992 och framåt har med det som enda undantaget den demokratiska presidentkandidaten fått flest röster. Men vi har ju ändå haft perioder med republikanska presidenter. Två perioder med George W. Bush och en period med Trump. Jag brukar säga när man pratar om kvaliteten i opinionsundersökningar, den ifrågasattes ju väldigt mycket efter det att Donald Trump vann. Grejen var den att mätningarna visade på att Hillary Clinton skulle vinna med 2-3 procentenheter. Och det gjorde hon. Problemet var att man hade inte haft högkvalitativa mätningar i de viktiga delstaterna. Egentligen var mätfelet större både 2012 och 2020. Men då så att säga visade de ändå rätt vinnare. Så det var 2016 det uppmärksammades, men felet var faktiskt... Så det är delstaterna som avgör. Och det är då 7 swing states som man pratar om. Och dels är det då rostbältet, eller det man ibland kallar liksom för the blue belt eller the blue wall. Det är Wisconsin, Michigan och Pennsylvania. Det är då delstater med en överrepresentation av äldre vit arbetarklass och en överrepresentation av katoliker. Också relativt många afroamerikaner i Michigan och Pennsylvania. Det där var då delstater där som Hillary Clinton förlorade men som Joe Biden vann tillbaka. Det är då liksom rostbältet. Sen har vi då Nevada, som är en helt annan typ av delstat. Det är den delstat där den viktigaste kampanjorganisationen är inte något av de två partierna, utan det är Culinary Union, alltså den fackliga organisation som organiserar anställda på hotell, restauranger och kasinon. Som i praktiken betyder mer för att demokraterna ska vinna val i Nevada än det demokratiska partiet. Sen har vi Arizona. Väldigt hög, traditionell republikansk delstat, men med en hög andel spansktalande. Och vi har North Carolina och Georgia, som är sydstater. Och hela södern har ju trendat republikanskt konservativt de sista decennierna. Men det som skiljer de två delstaterna från övriga södern, det är framförallt en högre utbildningsnivå. Atlanta är liksom en urban i norra Georgia. Det är den största staden, det är inte huvudstaden, den största staden i Georgia. Har dels en hög andel afroamerikaner, men det är också även du har fått en vit liberal välutbildad medelklass och övre medelklass som har gjort att Georgia har liksom trendat långsamt åt det demokratiska, eller snarare mot mitten. North Carolina, lite dan, inte riktigt lika hög andel afroamerikaner, men samtidigt då hemmaplan för några av USAs största universitet. Och vi vet ju att utbildningsnivå idag betyder mer. Alltså, demokraternas moderna väljarkoalition är välutbildade vita och minoriteterna. Så de här 7 delstaterna är då de som avgör. Och man kan konstatera att om det finns ett systematiskt fel i opinionsmätningarna så att Kamala Harris underskattas med 1-2 procentenheter, då kommer hon att vinna alla 7. Om det finns ett systematiskt fel i mätningarna som innebär att Trump underskattas med 1-2 procentenheter, då kommer han att vinna alla 7. Och om jag skulle gissa så blir det ingen nagelbitare. Men det är bara en ren uppskattning. Jag tror att någon av dem kommer att vinna 5-7 av de här 7 delstaterna. Och ur någon slags demokrati, alltså
Det blir ingen hemlighet att jag föredrar Harris av en massa olika skäl som jag inte tänkte prata om nu. Men ur någon slags makttransformering så tror jag att det är nog bra för USA om det inte handlar om en delstat och några hundra röster i något valdistrikt. För då kommer vi liksom kastas in i en konstitutionell kris som jag tror faktiskt kan bli ganska våldsam. Mer våldsam än förra gången. Kanske inte så att det blir en angrepp mot Kapitolium, men på annat sätt. Så de här delstaterna är de man ska ha koll på. Och sen finns det olika skäl till varför. En del brukar säga att Michigan egentligen är den mest demokratiska av de tre. Samtidigt så har Michigan en väldigt stor hög andel arabamerikaner. Och vi vet att demokraternas väljare är de som är splittrade i synen på till exempel Gaza-kriget. Så många demokrater är oroliga för att de inte kommer att få den arabiska amerikanska väljargruppen i Michigan att gå och rösta på Harris i den utsträckning som de borde. Så det är ungefär det där man ska ha koll på. Mm. Ja. Men du nämner att det är svårt med opinionsundersökningar. På ett sätt så påminner ju presidentvalet väldigt mycket om Europaparlamentvalet. Det beror på hur många som röstar och man har väldigt svårt att göra prognoser. Vad säger du? Hur sköter de? Gör de så ett bra jobb, de här opinionsundersökningarna? En del, de gör ett så bra, en del, inte alla, men de bästa gör ett så bra jobb det går utifrån de tekniska förutsättningar som finns. Det finns ett antal, vad ska man säga, rena skräpinstitut som ofta liksom bara vill ha uppmärksamhet. Men eftersom jag själv har jobbat i undersökningsbranschen så kan jag säga att de allra flesta vill träffa rätt. Därför att det är det som gör att du får liksom nya uppdrag. Att du, så att säga, de är ju konsulter. Om du hela tiden mäter fel kommer du inte att få nya uppdrag. Men för oss som vill följa, som inte är så djupt bevandrade kanske i opinionsundersökningar, dess kvaliteter och svårt att avgöra, för det är det ju. Och, ja. Vad skulle du kunna ge oss något tips då? Vilka institut skulle du följa? Som gör åt New York Times brukar göra ett bra jobb. Fox, som ju är på, liksom, så att säga, på kommentatorplats ganska partiska, brukar ändå, deras mätningar har historiskt visat sig vara bra. Men jag skulle gå in på en sida som heter 538. Jag tror att det är NBC som är liksom ägare av sajten, som mäter, som då lägger ihop och värderar de olika instituten. Det finns en annan sån sajt som heter Real Clear Politics. Real Clear Politics. Den har dock en republikansk bias. Alltså den har en överrepresentation av mätinstitut i sin sammanvägning. Så brukar man säga att den blir mer republikansk vänlig därför att de har en sån mix. Och de anklagas för att vara lite partiska. Men 538 skulle jag googla och gå in och läsa. Mm, vad bra. Ja, men tack Kalle för att du har gett oss en överblick om var vi står och hur läget ser ut. Då kan du slå dig ner en liten stund, för nu skulle jag vilja bjuda upp Martin Linder som är tidigare ordförande vid Unionen. Och du har ju följt amerikansk politik under lång tid. Och efter du har lämnat Unionen nu så har du haft ännu mer tid att fördjupa dig. Så du frågar hur länge du fick hålla på idag. Nej, men du har skrivit också, visat och delat med dig mycket av dina kunskaper och insikter kring den amerikansk politik, inte minst de fackliga strategierna. Hur mår de amerikanska facken just nu? Vad är statusen, skulle du vilja säga? Ja, nej, men till att börja med ska jag säga att det är ju en rätt stor och komplex fråga, och på den här korta tiden får vi göra lite överflygning och lite generaliseringar. Men vi kanske får tid också att ställa några specifika frågor senare. Sen tänker jag också, så fort man pratar liksom om den amerikanska kontexten så är det väldigt viktigt att man tar av sig de svenska glasögonen. För annars så är det många saker man inte riktigt förstår. Man kan liksom inte betrakta vad som händer i USA med liksom det svenska filtret på sig. Det blir bara lite kommentarer så kommer man till något exempel sen. Nej, men hur de amerikanska facken mår, ja, då kan man ju dels måla upp en väldigt ganska mörk bild skulle man kunna göra om man tittar på organisationsgrad och den typen av saker. I det privata näringslivet så är organisationsgraden idag runt 6%. Den är 10% ungefär om man ser på hela arbetsmarknaden. Backar man tillbaka till 1980 så var organisationsgraden i det privata näringslivet 20% och nu är den alltså nere i 6%. Det är ett tecken på att man inte mår så jättebra ur det breda perspektivet. Att man ofta börjar med att jämföra med 1980 beror ju på att det var
under Reagan-eran som man i mångt och mycket bedrev ett väldigt aggressivt och framgångsrikt, får man säga, ur det perspektivet och ur de som ville göra det. Krig mot fackförbunden och kan slog mycket ut dem. Så det har ju skett en väldig förändring från början av 80-talet. Där var ju, drev ju republikanerna liksom en linje som de håller ju i mångt och mycket i fortfarande, liksom att facken i grunden är något dåligt, någonting som hämmar ekonomin, som skadar företagens lönsamhet och på det sättet konkurrenskraft och driver jobben utomlands. Och här är ju ett sådant där liksom, jag tror ett jätteviktigt perspektiv man måste ha med sig apropå det här med svenskt filter eller att titta på hur man tittar på USA, är ju att man måste beakta att det inte finns ett generellt välfärdssystem i USA på samma sätt som vi är vana vid. Så facken har ju alltid varit tvungna, även om de kanske inte egentligen intellektuellt, de har ju förstått intellektuellt att det är ganska dumt att lägga på jättehöga kostnader på enskilda företag. Men de har ju inte haft något annat val än att förhandla fram vad det gäller sjukvård till sig själv och hela familjer och annat. Också pensionsfrågor och annat, vilket såklart har belastat företagen. Men det är ju inte en konsekvens av att facken är dumma utan av den medvetet förda politiken. Den traditionella, och det här är ju lite intressant kopplat till Kalles dragning här, att tittar man på den traditionella fackföreningsrörelsen så är den ju väldigt mycket byggd på vit manlig arbetare och medelklass och har ju haft sina allra starkaste säten i just det som är vågmästarstaterna. Det är väl därför det är extra intressant att titta på det den här gången. Det har ju varit också de traditionella fackförbunden som bilarbetarfacket, IOW, Steelworkers, Machinist och andra. Som har varit väldigt starka i de här som nu är vågmästarstater i rostbältet. Och det ska man ha klart först liksom, att backar man tillbaks ganska många år nu så var ju detta kanske dels de bland de mest produktiva men också bland de mest fackligt välorganiserade områdena i hela världen. Alltså det är det arvet de här medborgarna kommer från där, från en oerhört stark facklig tradition. Jag läste någon som skrev att ungefär så här att men sedan dess så har fabrikerna stängt, den fackliga organiseringen har minskat, lönerna har stagnerat, man levde och andades facklig kultur, röstade på demokraterna. Idag är de gemenskaperna borta, det som finns kvar är vapenklubbar, nyheter från Murdochs nyhetskanaler och konspirationsteorier på Elon Musks plattform X. Jag tror det liksom ger någon bild av liksom vilken enorm förändring det har varit där över ett antal decennier. Fackföreningsrörelsen måste ju också måste ju ta sig an och också ta sig an att rekrytera helt nya grupper numera. Det är ju servicesektorn som växer väldigt mycket. Där har man varit historiskt sett varit dåliga på att organisera, men det har också varit fruktansvärt svårt att organisera. Jag ska återkomma lite kort till det om jag får tid. Fackföreningsrörelsen har ju varit en väldigt, och här blir ju också lite så här, jag är nästan lite obekväm med det, men man pratar om så måste man prata om vita, svarta och så där, för det är ju så man kategoriserar väldigt mycket på ett annat sätt än vi är vana vid i Sverige. Så det, fackföreningsrörelsen har ju varit en väldigt vit och väldigt manlig rörelse. Men numera med organiseringsframgångar i servicesektorn så blir det en allt mer jämlik fackföreningsrörelse. Idag är liksom antalet kvinnliga och manliga medlemmar ganska jämnt, ungefär på samma andel om man tittar på hela fackföreningsrörelsen i USA. Och man har faktiskt växt senaste åren och enligt en undersökning som presenterades för 2022 då, för förra året alltså, så växte fackföreningsrörelsen med ungefär 200 000 medlemmar och i princip hela den tillväxten bestod av icke-vita. Så att säga. Så det är, liksom, det är också en fackföreningsrörelse i stor förändring. Fackföreningsrörelserna är ju ganska väl ansedda i allmänheter idag i USA. Det kan ju förvåna en del. Men mäter man de här anseende siffrorna runt fackförbunden så är det de högsta siffrorna på 50 år. Mer än 2/3 av amerikanerna har en positiv inställning till de fackliga organisationerna. 80% av de oberoende väljarna säger att de har en positiv inställning till fackförbunden och nästan hälften av republikanerna. Fackföreningsrörelsen har ju också senaste åren under Biden-eran och vad som är hönan och ägget där kan man liksom fundera på lite grann, men haft liksom en antal ganska stora och uppmärksammade framgångar får man säga. Dels i form av olika uppmärksammade och framgångsrika strejker. Dels bedrev man ju en stor strejk inom bilindustrin mot de så kallade Big Three, Ford, GM och Chrysler, där man också för första gången någonsin i världshistorien
fick en sittande president, alltså Joe Biden, att ansluta sig till det som kallas picket line, alltså till själva, han fysiskt kom ut och deltog i de strejkande arbetarnas aktivitet och manifestation. Det har aldrig hänt att den sittande president har gjort det innan. Just nu pågår en stor strejk på Boeing. Cirka 35 000 anställda är ute i strejk där. Jag tror att de har medlemsomröstning idag faktiskt, om de ska anta avtalet eller inte. Men det har också varit en del organiseringsframgångar på inom servicesektorn. Man ska kunna nämna många, men man kan till exempel nämna att man har varit framgångsrika på vissa delar av Starbucks och andra delar. Så det liksom ändå händer ganska mycket och varit ganska positivt momentum i delar av fackföreningsrörelsen senaste åren. Jag har liksom skrivit och sagt i andra sammanhang att Biden har varit liksom den mest fackföreningsvänliga presidenten någonsin, och det tycker jag stämmer om man analyserar det på väldigt många sätt. Dels utifrån den där förda ekonomiska politiken som inte har tid att djupa i nu för mycket, men det har ju varit väldigt mycket en analys att ska man klara att göra den så här industriella, delvis gröna omställning som man har landat i att man vill göra i USA, så måste man få folket med sig. Får man inte fackföreningsrörelsen med sig på det sättet att omställningen sker så att man... Det har väldigt ofta varit så här att omställning i USA har betydit att man har gått från ett fackligt organiserat, välavlönat arbete där det finns avtal som ger pension och sjukvård och sjukförsäkringar. Omställningen blir att det arbetet ställs om. Man får ett jobb i en verksamhet där det inte finns facklig organisering, mycket sämre löner, inte någon sjukvårdsförsäkring. Som en av fackföreningsledare jag träffade för ett år sa att jag är ledsen, så jag, men jag och mina medlemmar tycker inte omställningen låter så jätteroligt under de förutsättningarna. Det där förstod ju Biden, så han har jobbat jättemycket för att få med sig fackföreningsrörelsen på detta genom att också driva att den här omställningen ska ske på ett sätt som gynnas och accepteras av facket och därmed av breda löntagargrupper. Ett problem är ju bara att väljarna har ju inte riktigt noterat detta. Och det har inte riktigt satt sig. Och det är såklart att republikaner och andra opinionsbildare har ju väldigt mycket eldat på. Så frågar du vad som är top of mind liksom i amerikanska väljare och löntagares syn, så är ju inte det att Biden har bedrivit den här politiken som jag beskriver, utan det är snarare att matpriser och huspriser har ökat beroende på inflationen. Och det är det som pratas om. Men jag vill ju påstå att det har varit en väldigt framgångsrik politik man har drivit. Ja, och det vet kanske alla i detta rummet då, men det kan vara värt att säga att Demokraterna och fackföreningsrörelsen är ju intimt förknippade med varandra sedan, ja, man kan säga kanske 100 år tillbaka i tiden. Och man kan också med rätta säga att republikanerna har motarbetat fackföreningsrörelsen under lika lång tid som huvuddrag. Och under en lång tid så har ju också fackföreningsrörelsen haft en väldigt stor påverkan på demokraterna. Och demokraterna har i sin tur drivit en politik som då jag beskrev nu, men också historiskt sett som också gynnat och varit bra för facken. Men senaste årtiondena, sen egentligen 80-talet, så har ju det här minskat mycket beroende på att fackens ställning har blivit försvagad utifrån minskat medlemsantal. Men detta bröt ju i mångt och mycket Biden. Och det kan man ju se också att när man mäter att Biden har ju varit väldigt populär bland de som är fackligt anslutna i också hur de röstar, hur de tycker och tänker. I valet 2020 så vann Biden bland fackliga röster med 19% över Trump. Clinton vann visserligen med 30% 92, men det säger någonting mer om tidsandan. Ska man liksom hoppa in i det dagsaktuella och så hoppa in i Kalle Melins liksom område här nu, ska man säga något som kanske är lite oroande för Harris är att om Biden vann de fackliga rösterna med 19% i valet 2020, så säger undersökningarna nu att Harris visserligen har ett försprång, men försprång kanske bara är på 9%. Så det tyder på att man har tappat mycket där, och varje röst kommer ju vara väldigt viktig, precis som vi hörde innan. Om jag bara liksom ska försöka säga någonting om hur det sett ut nu aktuellt också då, så är ju, vi tar väl den där. Hur har facken agerat nu i det här valet? Man kan säga att i princip så har ju hela fackföreningsrörelsen som alltid nästan då ställt sig liksom mangrant och unisont bakom Demokraterna och Harris. Men skrapar man på lite på ytan så finns det ju en del signaler som ändå är intressanta att fånga upp. Det blev ganska mycket uppmärksamhet. Klart att republikanerna och Trump ville uppmärksamhet runt det också. När det ganska stora fackförbundet Teamsters, som man kan jämföra med
Transportarbetarförbundet, lite förenklat, gick ut för ett tag sedan och fattade beslut om att de valde att inte stödja någon kandidat. Och det sågs såklart då som en framgång för Trump och ett bakslag för Harris, eftersom det normala är att de skulle stödja den demokratiska kandidaten. Och det här sägs att det beror på att man hade gjort medlemsomröstningar bland medlemskåren som ganska tydligt sa att medlemskåren föredrog Trump. Och då blev det liksom väldigt knepigt för det förbundet att göra det. Det sägs också att man tidigare, innan Biden hade sagt att han inte skulle ställa upp, hade gjort motsvarande medlemsomröstningar och att Biden då hade vunnit mot Trump i de här medlemsomröstningarna. Så det säger någonting också om att inom fackföreningsrörelsen så finns det liksom en skillnad i synen på Biden och Kamala Harris, som jag tänker är intressant att peka på. Det finns också lite andra mindre fackförbund, firefighters och andra som faktiskt inte har tagit ställning för stöd, vilket ju uppmärksammas så där. Men Teamsters är väl det som sticker ut allra mest den här gången. Vad var det mer jag tänkte säga? Hur ligger det med tiden, Atta? Ja, du har ett par minuter till om du vill utnyttja dem. Ja, bra. Ja, sagt var det här Teamsters-beslutet då att inte stödja någon kandidat som ju tolkas och ska ju tolkas som någonting som är för Trump och mot Harris. Det är nog svårt att dra en annan slutsats. Har ju tolkats av många, och med rätta skulle jag nog påstå, att som ett bevis på att alltså, de fackliga medlemmarna är betydligt mer lutande åt höger än de fackliga ledarna och det fackliga etablissemanget. Och precis som jag sa innan så kan man nog inte dra någon annan slutsats än att Biden otvivelaktigt har betraktats som en president för arbetarklassen. Medan Kamala Harris är ju, den bilden jag har i alla fall och får, är att är mer associerad med den välbärgade, utbildade medelklassen än med den traditionella arbetarklassen. Och det där kanske blir väldigt viktigt i de här vågmästarstaterna. Det beskrivs också av en del som att man ska läsa det som att Kamala Harris fokuserar mer på individen i sin roll som konsument. Alltså fokus på höga levnadsomkostnader. Medan Biden har en lite mer dragning till att fokusera på individen som löntagare. Och därmed prata snarare om villkor och löner för att liksom hitta balansen i detta. Det är också en sån här liten skillnad. Men i mångt och mycket så har ju inte Kamala Harris sagt något annat än att hon kommer fortsätta på den industripolitik som Biden har fört. Jag såg några väldigt intressanta siffror igår. Vad var det jag skrev ner dem här? Som just, vad fan, jag satt och skrev dem precis. Det är det med anteckningar. Där var de. Jo, och då var det en siffra som kom från något sånt här opinionsinstitut här. Om det var seriöst eller inte vet inte jag. Det var Newsweek som skrev om det. Var det bra eller dåligt? Sådär. Diplomatiskt. Men det här var, ja, det här kan man verifiera på andra ställen också. Och då kan man säga att Trump leder ju jättestort bland det som kategoriseras som non-college educated white. Där har han ju ett väldigt stort försprång på 27%. Men det som man uppmärksammade i den här artikeln och kommentatorerna var att det minskar något. Så han har fortfarande ett stort försprång, men det minskar något. Det tyckte de här kommentatorerna var väldigt viktigt. Och att det är särskilt viktigt kopplat till de här vågmästardelstaterna kan belysas av att generellt sett i väljarkåren så är det 40% av väljarkåren som tillhör den här kategorin non-college educated white. Med de här vågmästardelstaterna så är det över 50% som tillhör den kategorin. Och den kategorin har en väldigt stark koppling till fackföreningsrörelsen. Så därför kan man ju, man skulle ju kunna fundera på varför pratar vi så mycket om detta? Liksom. Det är 6% i det pratade näringslivet som organiserar det. Ja, men det är ganska viktigt. Och det visar också partierna. Så sent som för bara några dagar sedan var det just på ett valmöte i Pennsylvania, om jag kommer ihåg rätt, som Trump helt plötsligt bjöd upp en massa folk som kom upp i bygghjälmar med steelworkers tror jag på sig och fick liksom Trump fick också på sig en sån steelworkers bygghjälm och eller skyddshjälm kan man säga. Och jag blev lite förvånad för att, men vänta nu, steelworkers har ju sagt att de står bakom
Harris. Men då var det en lokal, alltså en lokal avdelning i Pennsylvania där liksom, som hade fattat beslut att de stödde Trump istället. Och det där gjorde man en jättestort nummer av. Det kom fram för några dagar sedan också att det var på ett valmöte, J.D. Vance, vicepresidentkandidaten haft, så hade det stått många, det står alltid folk bakom sådär liksom. Det är så snyggt. Och där hade det stått massa folk med URW, alltså det stora bilarbetarfackets t-shirt på sig. Men det hade kommit fram nu i efterhand att det var, de var inte alls medlemmar där. De hade fått de t-shirtarna utdelade när de, innan de gick upp på scen. Hur är tiden nu då? Ja, nu kan jag ställa en fråga kanske. Jag kan det, ja. Det, vad skulle behövas? Du pratar just om det där att Joe Biden har ju liksom varit stark i fackföreningsrörelsen. Och nu så berättar om kanske ett svikande stöd liksom från, när det gäller Harris. Vad skulle hon behöva göra, menar du, för att få tillbaka den trovärdigheten och arbeta rösterna? Ja, det vet inte riktigt jag faktiskt, får jag erkänna, med så kort tid som det är kvar. Men det verkar ju... Jag försöker också inte präglas för mycket här liksom, av vad jag själv tycker och tänker i det jag står och säger här nu. Jag försöker hålla mig lite saklig då, men det verkar ju verkligen som att väljare generellt sett har en uppfattning om vad det Trump vill göra, vad han har för agenda. Man har upplevt det så på det sättet. Men väldigt många säger ju att det är otydligt för dem vad det är Kamala Harris egentligen vill. Vad har hon för politisk agenda? Typ sådär. Och där skulle man ju behöva, men jag vet inte om man hinner det på 2 veckor, det tror jag inte. Nu verkar man ju ha gått in i någon form av totalt sluggermod bara. Liksom. Men det är ju hennes utmaning. Och utmaningen är ju verkligen att nå till den här liksom, vita arbetarklassen. Ja, alltså rent, problemet, alltså rent sakligt finns det ju, alltså skulle man gå igenom vad Trump gjorde som president mot fackföreningsrörelsen, så borde ju caset vara solklart att ingen borde rösta på Trump. Inte minst, vi har inte hunnit gå in på det, liksom, men en av de sakerna som gör det väldigt, väldigt svårt för fackföreningsrörelsen i USA är ju det juridiska systemet. Där liksom det finns väldigt stark lagstiftning. Alltså i Sverige och delvis Europa är vi vana vid att det finns lagstiftning som skapar förutsättningar för facklig organisering eftersom motståndet liksom generellt sett finns där. I USA finns ju den här Right to Work Act eller vad den heter, som är liksom en otroligt långtgående lagstiftning som finns på många delstatsnivåer, som ger liksom en otroligt långtgående rättighet att inte behöva på något sätt bli inblandad något som har med facket att göra. Och det där kan ju drivas då juridiskt, och Trump jobbade ju väldigt systematiskt med att tillsätta konservativa, fackföreningsfientliga domare. Inte ett antal i högsta domstolen, men också på delstatsnivå. Typ så där. Så, inte minst liksom analysera de här juridiska aspekterna på det. Så i Trumps agenda, vad han gjorde mot fackföreningsrörelsen redan första gången som president, väldigt, väldigt tydlig. Och jag tror att han är ännu bättre förberedd den här gången. Vad tror du det kan innebära? Du säger att han är förberedd. Vad har han liksom i görningen då, tror du? Vad tänker han göra, tror du? Och vad kan det bli, vart kan det bli? Jag kan inte ens prata nu. Det är så spännande. Men jag tror republikanerna tar vägen. Jag tror liksom, jag kan inte analysera hela. Jag har ju tittat mest på arbetsmarknads- och fackliga frågor då. Men det är väl en generell bild att Trump har liksom en idé och en strategi liksom att politisera hela myndighetssystemet, och gillar inte alls de här liksom lagstiftningarna och annat som ger skydd för att myndigheter och myndighetspersoner ska vara liksom oberoende. Som jag beskrev så har han ju liksom jobbat ganska hårt på att tillsätta rätt personer i domstolarna. Han gjorde en hel del attacker mot myndigheterna förra gången, men då klarade sig den myndigheten som är liksom allra viktigast för de här frågorna. Jag har inte riktigt fattat varför, men det var någonting med någon laglig grej där. Men det tror jag, de har haft 4 år på sig att förbereda hur man ska kunna göra det. Så jag tror liksom hela den här liksom infrastrukturen kring liksom vad det finns för juridiska möjligheter att kunna organisera fackligt, försöka få till avtal på företagsnivå, kommer bli väldigt tufft, tror jag. Och det, problemet är att det där är lite tekniskt och kanske ingenting man står på valmöten och säger. Liksom. Men det där kommer ju vara, vad tycker jag, det största problemet med Trump under hans period. Jag ser ju ingenting som tyder på något annat. Nej, en avslutande fråga. Vi har ju också andre man, Vance. Vad har han för syn på facket och vad...
Du hade några, alltså det, ja, vi pratade alltså, i förväg och du hade några spaningar kring honom. Vill du dela dem? Ja, alltså, det här är ju så himla... Jag vet egentligen inte om jag ska... Men ja, vi kör det då. Men det är säkert att jag sprang på liksom, en liksom, tråd kan man säga liksom, i... Där det, och det här kan, men det här är lite överkurs nu liksom, men det här kan vara intressant på ett seminarium när man ska prata om, jag vet inte hur många som kommer på det, men några stycken, var kommer republikanska partiet ta vägen efter Trump? För oavsett om han vinner eller förlorar nu så kommer ju han inte fortsätta en gång till. Av massa skäl. Han får inte, antingen får han inte eller så är han 82 år och kanske inte lämplig. Sådär. Så någonstans måste det republikanska partiet börja fundera på vad ska vi göra efter Trump oavsett hur det går det här valet. Och börjar man skrapa på ytan så finns det liksom ganska spännande liksom små debatter och idémässigt i republikanska partiet. Bland annat finns det liksom en som har varit ganska uppmärksammad men också lite kritiserad tankesmedja som är väldigt konservativ men som för liksom resonemang och skriver böcker och släpper rapporter kring att det är liksom det är fel att betrakta fackföreningsrörelsen som vänster, utan fackföreningsrörelsens grundidé är i grunden väldigt konservativ. Och att republikanerna borde släppa det här med att liksom vara bara pro-business och för företagen, utan snarare borde verkligen stötta att enskilda individer kan organisera sig och på det sättet hitta en maktbalans mellan hur man ska fördela vinster och löner. Och man drar ju massa slutsatser runt det där som är att det stödjer konservativa värderingar. Man pekar på att om personer får högre och säkrare inkomster så leder det till fler äktenskap som håller under lång tid. Alltså en tydlig då, värdekonservativ vinst med att det finns en stark facklig organisering. Det är, jag tycker det här är så spännande, för det ställer så jäkla många saker på spets. Och det skrev, för ett antal år sedan skrevs en bok om detta som var ganska uppmärksammad. Och går man in och söker på den här boken och tittar på kommentarerna om det, så har de liksom, finns det en kommentar där det här skrevs 2018 tror jag det var. Och då är det en person som säger om boken att det här är en av de viktigaste böckerna som har skrivits och det är en av de viktigaste böckerna jag har läst. Och den personen som säger det är J.D. Vance som nu då är vicepresidentkandidat. Och vad heter boken då? Vi får lägga ut den sen. Ja, Jag hade det som extra material här. Ja, jag förstår. Men sen finns det ju jättemånga som hävdar att det här är bara ett fullständigt cyniskt spel som man inte ska gå på och sådär. Men det är ändå spännande tycker jag att det finns den typen av debatter. Mm. Ja, tack snälla Martin. Tack. Vi ska fördjupa oss och ställa och finns möjlighet i slutet också ställa publikfrågor. Men du kan få sitta en stund nu, ja, så ska vi faktiskt djupa i vad som händer kring organisering, säger Martin, är något som man försöker försvåra och slå sönder kanske inom myndigheter och genom lagstiftning och krånglifiera det hela. Så välkommen upp. Linnea Sandström Lange. Du har arbetat till vardags på kommunikationsbyrån Westander som arbetsmarknadspolitisk expert. Du har även arbetat i amerikanska valrörelser. Så nu vill vi lyssna till vad ser du när det gäller just möjligheten till organisering och vad kan vi lära oss just kring kampanjstrategi och väljarengagemang och, ja, och också att helt enkelt höja temperaturen och öka röstandet. Vad säger du? Ja, men precis. Nej, men jag ska också börja lite grann med vad jag har för ingång i det. Jättekul att få vara här och prata om det här. Det här är en av de roligaste grejerna som jag tycker om att prata om. Men jag har ju jobbat på en superpack. Så att jag kommer från liksom en partipolitiskt obunden superpack. Men min maka har jobbat väldigt mycket inom demokraterna, så min brasklapp är att jag kan mycket mer om demokraterna än vad jag kan om republikanerna. Så. Men jag tänkte egentligen börja med att visa hur det fungerar när man, alltså när kampanjerna sätter igång. Och det här är liksom, Kalle pratade om att det här är ju faktiskt inte bara ett presidentval. Det här är ju ett val till representanthuset, det är ju ett val till senaten och så. När jag då jobbade på den här superpacken så började vi sätta igång vår kampanjplanering i januari, 3 månader efter det att den tidigare kampanjen hade avslutats. Vi jobbade på 2-årscykler, men även om man jobbar på 4-årscykler så börjar man göra det lite grann. För att man behöver gå igenom fundraising, man behöver gå igenom mellanårsvalet, positionera sig under den tiden, bestämma, vill jag bli president eller inte? Vad ska jag ha för position i nästa val? Ännu mer fundraising. I princip allting handlar om fundraising. Och så sen så kommer presidentkandidaterna
de liksom säger att nu ska jag vara med och bli stup för att jag vill bli president, jag blir vald. Och sen kommer primärvalet, kongresserna, förtidsröstning och så presidentvalet. Så att hela den här cykeln börjar egentligen 4 år innan man egentligen är. Det här är väldigt annorlunda från svensk politik som ju, om man kollar liksom nu någonstans i mitt emellan två val så börjar så håller partierna på att politikutveckla och policyutveckla. Så väldigt, väldigt annorlunda. Eftersom fundraisingen är så oerhört viktigt, det är oerhört viktigt att få in väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar för att kunna finansiera sin kampanjstruktur, så betyder ju det också att det har en påverkan på budskapen. Det gör ju att de här budskapen blir mer liksom konfliktsökande. För att kunna nå ut med ett politiskt budskap så är det ganska klokt att det söker konflikt mot någon. Och det innebär i det här fallet också mer pengar för dem, från de som stöttar dig. Den här tårtan är från Obama-kampanjen, Obamas högkvarter 2012, där min man jobbade. Så efter vi hade varit, liksom, då han hade vunnit, så kom vi tillbaka dit. Och så sitter det en tårta där det står "Don't fuck this up". Och det är känslan just nu. För egentligen så är det så här att valet är kandidatens egna att vinna på något sätt. Det finns en massa parametrar och en massa saker som man måste nå upp till. Men det är känslan just nu. Och hur gör man det då? Jo, man gör det som kallas för GOTV, Get Out the Vote. Och det handlar egentligen nästan bara om att få rätt personer att rösta på det. Eller snarare så här, att få rätt personer att rösta. Man använder sig av många olika slags metoder. En av de viktigaste är ju dörrknackningen. Men det finns ju även att ringa i telefoner. Och en sak som skiljer sig lite grann från Sverige, jag tror att de svenska partierna börjar göra det här mer och mer, men som skiljer sig är ju så att när du går och knackar dörr så ställer du dig inte och övertygar någon. Du berättar inte liksom, hej, jag kommer från Trump-kampanjen och jag tycker att han är fantastisk på grund av XYZ. Utan du säger, hej, jag kommer från Trump-kampanjen. Har du bestämt dig hur du ska rösta i årets val? Och så säger de ja eller nej. Och så liksom checkar du i en liten... Nu använder man ju appar, men då när jag gjorde det så hade man ju sådana här clipboards. Har du bestämt dig? Ja. Ska du rösta? Vet du att du faktiskt fysiskt ska gå och rösta? Ja, nej. Vet du var du ska rösta? Vet du var din vallokal är? Och om man inte gör det så får man reda på det. Då finns det liksom en lista som man har. Och så sen och behöver man hjälp med till exempel att få skjuts till vallokalen. Ja, men då kan man ringa en hotline. En kampanj så satt jag och liksom svarade i den här. Jag hyrde en bil och så satt jag och svarade i telefonen när de sa så här. När det var äldre människor som ringde och sa att jag kan inte riktigt ta mig till min vallokal. Kan ni hjälpa? Då skickar kampanjen ut bilar för att faktiskt fysiskt förflytta de här personerna till vallokalen. Det är inte olagligt i USA. Och det här gör man i flera rundor. Man följer upp liksom nära valet. Man börjar knacka dörr tidigt och så börjar man liksom kartlägga på något sätt. Hur ser det ut i det här distriktet? Vad gör man? Hur ska folk rösta? Sen så går man igen och nära valet, nu nära valet, så är frågan. Hej, har du bestämt dig vem du ska rösta på? Har du röstat? Då vill man veta, har du röstat? Så att mycket handlar om att faktiskt samla in data under en period med tid. Och det här är jättefascinerande, tycker jag. Och särskilt med tanke på att man inte går och övertygar. För att politiska partier som kommer och knackar dörr i Sverige är ofta så här, hej, men vi kommer från det här partiet och vi vill berätta lite grann om hur vi ser på den här frågan. Det gör man inte. Utan där är det också, alltså, i och med att det är så polariserat så säger man, engagera inte liksom i sådana sakfrågor. Man kan svara om det finns frågor, men det är inte därför man är där. Man är inte där för att berätta om politiken. Man är där för att se till att personen i fråga går och röstar på rätt kandidat. Och hur, lite mer alltså, detaljerat om hur man gör det här. Men det är ju väldigt persondrivet. Och det betyder att kandidaten själv får bestämma väldigt, väldigt mycket om hur det går till. Och de tillsätter också sina egna strategiska team. Så de har ofta, när en person blir en kandidat så betyder det ofta att det liksom redan finns ett team runt omkring som kliver in och har liksom kommunikationsroller och strategiska roller och sådana saker. De har sina egna fältkontor, ibland så är de alltså där, kontor där de har volontärer som kommer. Och ibland så delar de det här med de lokala kandidaterna, men inte alltid, för det är inte alltid så att kandidaterna drar jämnt heller.
Mycket av det, alltså mycket av liksom var ska de här händerna och fötterna vara och var ska resurserna gå är centralt koordinerat. Både från högkvarteret för presidentkampanjen men också från de olika partiorganisationerna. The Republican National Committee, RNC eller The Democratic National Committee, DNC. Som egentligen också gör en väldigt mycket datahantering och dataanalys för att se var behöver vi skicka ut de här personerna för att vi ska få mest liksom bang for the buck. Var behöver vi aktivera rösterna? Det är också mycket, det betyder också att det är mycket, mycket större resurser i swing states och swing counties specifikt. Alltså de liksom lokala distrikten för att se till att man får ut rätt personer och rösta på rätt plats. Alltså i Illinois där jag bodde, där var det inte, liksom, där var det inte jättemycket knacka dörr för presidentkampanjen. Där var det knacka dörr för lokala kandidater. För att det är så demokratiskt att det spelar liksom ingen roll. Utan alla, många av liksom våra kompisar som jobbade med kampanjer blev faktiskt utslussade under presidentval. För det är nämligen så att kampanjerna skickar anställda till swing states och swing counties för att faktiskt få händer och fötter på marken. Och det är inte heller ovanligt att volontärer reser. Min svärmor till exempel som bor i Minneapolis brukar åka till Wisconsin lite nu. Och då det är en körtur på 4 timmar för att knacka dörr. För det behövs mer där än vad det gör i Minnesota. Sen får man ju hjälp från, alltså man krokar arm med organisationer och får hjälp från bland annat fackförbunden. Och det här är ett jättestort problem när fackförbunden väljer att inte, alltså för demokraterna är det ett jättestort problem när fackförbunden väljer att inte stödja en, alltså Harris eller den demokratiska kandidaten. För det betyder ganska mycket händer och fötter som faktiskt inte är ute och knackar dörr. Sen så är det ju så med Teamster till exempel att de lokala fackförbunden kan ha gjort detta. Men när det är så splittrat också ska man ju säga så betyder ju det är ju inte ett tvång att gå ut och knacka dörr om du är medlem i ett fackförbund till exempel. Så är ett splittrat fackförbund och man inte stöttar en deras kandidat då betyder det också mindre händer och fötter. Så den här låga entusiasmen och den här splittringen innebär ju att det blir färre personer som faktiskt är ute och knackar dörr. Man använder sig mycket av grupptryck. Ni har ju sett den här knappen, liksom det här klistermärket som man får, I voted. Men det är också mycket kändisar som gör samma sak. Taylor Swift, jag ska rösta på Kamala Harris. Det tycker jag att du också ska göra. Och enorma, det skulle liksom inte vara en amerikansk kampanj om jag inte nämnde reklamen. För det enorma mängder pengar går åt till att köpa tv-reklam på liksom primetime television. Om man är specialintresserad så kan man gå på YouTube och titta på de här. Och särskilt liksom attackannonserna som brukar vara väldigt tråkiga att se. Inte för att de liksom är, alltså de är bara så hemska mot varandra. Jag tänker säga några ord om utmaningarna. Alltså hur kan man få ihop väljarkoalitionerna? Det här är ju egentligen det som är det viktigaste för en kandidat. Är liksom, hur får jag ihop? Vilka ingår i min väljarkoalition och hur får jag ihop dem? Alltså man kollar liksom på demografiska grupper på det sättet. Det som är så intressant, jag får ju alltid den här frågan var fjärde år ungefär. Nu är det här tredje presidentvalet som jag... sen jag flyttade tillbaka till Sverige. Och jag får alltid den frågan, vem kommer att vinna? Och här i helgen så stod jag på ett evenemang och sa att jag vet faktiskt inte. Jag tycker det är jättesvårt just i år. För att tidigare information om just de här demografiska sanningarna som fanns. Att svarta röstar på demokraterna, att latinos röstar på demokraterna. Det stämmer liksom inte riktigt överens med hur det är tidigare. Det är mycket mer nyanserat och komplext och det är inte jätteförvånande. För människor är ju nyanserade och komplexa. Men det är mindre stora block som röstar med varandra. Och det är tillräckligt många som man tänker så här, den här personen borde rösta på den här kandidaten som kanske inte kommer att göra det för att det ska bidra till att det blir så oerhört jämnt och svårt att förutse hur det här valet kommer att sluta.
Vi brukade prata om suburban women tidigare och de är fortfarande jätteviktiga, men det är också en sån här grupp som man brukade säga var liksom, ja, men de var obestämda väljare. De kunde rösta, de kunde antingen rösta republikanskt eller demokratiskt. I dagsläget så stödjer de Kamala Harris med ganska stora marginaler för att bland annat på grund av abortfrågan. Frågorna som splittrar blir ju då också väldigt viktiga. Vi pratade lite grann om Michigan, vi pratade om Israel-Palestina. Det är en sån där fråga som Kamala Harris, som inte riktigt funkar för Kamala Harris, där den kommer att försvinna. För republikanerna så är ju motsvarande fråga aborträtten. Det är ju en överväldigande majoritet av vanliga väljare som faktiskt är för någon slags tillgång till abort i USA. Polariseringen, just det här att personer som man tänker att man kanske skulle ha kunnat övertyga tidigare som har en stark identitet idag som republikan eller demokrat är svårare att övertyga. Men även också för att många vill nog kanske inte, alltså de ses inte sig själv antingen här borta eller där borta. Så att det gör ju också att de blir mindre benägna att rösta. Och det här valet kommer att avgöras utav inte hur man bestämmer sig, inte den liksom minoriteten som bestämmer sig ska rösta för Trump eller för Harris, utan vem som faktiskt lyckas få ut dem som känner att jag väljer mellan pest eller kolera, men det här är min favoritkandidat, att man faktiskt motiverar dem till att gå och rösta. Det är också ett federalt system som kallar, jag ska inte säga så mycket om det för du var inne på det tidigare, just det här med att det är elektorerna som i slutändan väljer, så att proportionalitet finns liksom inte riktigt i det här systemet. Och slutsatserna, för jag blev tillfrågad om jag ska säga någonting om vad kan svenska organisationer och partier lära sig av detta. Det är ju att, tycker jag, i högre utsträckning använda sig av data. Det här har ju kommit mer och mer på senare år, men data är ju absolut avgörande för att se till att man faktiskt lyckas, för att man kan påverka oavsett vad det handlar om för vilken fråga. Det gäller ju också, alltså till vardags när jag jobbar med PR så pratar vi mycket om målgrupper. Och det är också så här, pratar du på rätt sätt med din målgrupp, data kan hjälpa dig att avgöra det. Den här get out the vote är ju egentligen en av de stora skillnaderna, alltså hur man använder dörrknackning och varför man använder dörrknackning mellan USA och Sverige. Det är inte jätterelevant i liksom de nationella valen, för vi har så högt valdeltagande och det ska vi vara jättestolta över. Men i EU-valen så ser jag faktiskt en större möjlighet för att använda sig av just den här mekanismen. Alltså, har du röstat, ska du rösta, vet du var du ska rösta? Sådär. Övertyga innan valrörelsen är jag en stor förespråkare för. Jag tror att man behöver börja väldigt, väldigt tidigt med att övertyga. Om man är en organisation som vill styra opinionen åt ett visst håll så behöver man börja inte liksom i elfte timmen utan långt i förväg för att kunna bygga steg för steg. Och bygga koalitioner tycker jag också är en sån här kroka arm. Vill man påverka någonting så tycker jag att man kan kroka arm med andra som tycker likadant eller som kanske till och med tycker olika i många olika frågor. Så. Mm. Ja, jag stannar där. Ja, tack Linnea. Vad var det som jag ställer en fråga till dig medan Kalle och Martin kommer upp för några avslutade reflektioner. Mm. Linnea, en reflektion från dig då. Du säger data är någonting som vi absolut måste ta till oss. Var det någonting annat som förvånade dig när du deltog i amerikanska valrörelser, framförallt den första gången? Var det någonting som du blev förvånad över? Alltså jag flyttade utomlands väldigt ung och bodde där och sen kom till Sverige. Så det är snarare, vad förvånade mig med Sverige? Det sättet som jag tycker fundraising är en väldigt intressant sätt, för att det finns ju liksom, man pratar väldigt mycket om stora pengar i USA på ett sätt som är liksom väldigt missgynnande, och det finns det ju absolut, men jag tror också att det vi missar väldigt mycket med den här fundraisingen är ju också, om man kollar på till exempel Bernie Sanders kampanj som fick jättemånga gåvor på $5 och mindre, alltså motsvarande 50 kronor och mindre, alltså det är ju också ett sätt för personer att liksom investera och känna att de har ett delägarskap i en kampanj. Så jobbar vi ju inte i Sverige. Där jobbar vi med helt andra former av finansiering. Så det tycker jag är väldigt spännande. Jag ska alldeles strax ställa den magiska frågan som alla väntar på. Du har redan svarat nog på den, Linnea. Men bara först, är fackförbunden och knacka dörr, är det framtiden? Martin? Tror du?
Jag tror inte, kortsiktigt och medellång sikt att i den svenska kontexten att det är fackförbundets väg till framgång att bli mer partipolitiska. Mm. Och då kanske man inte ska knacka dörr för politiska partier. Nej. Vad, då vill jag, Kalle då, kan du utifrån opinionsmätningar och de kvalificerade gissningar då, kan du svara på den magiska frågan, vem kommer vinna valet? Jag skrev en text för några veckor sedan där jag sa att det var 60% chans att Harry skulle vinna. Alltså om jag står i tärningen 5 gånger så vinner hon 3. Och för ett par dagar sedan så kände jag nog att det var åt andra hållet. Men sen, alltså jag tycker det är så svårt. Alltså det kan vara om man läser bara typ att nu har så här många 100 000 gått och röstat i Pennsylvania. Och i och med all den här datan finns, det är det som är så sjukt. Partierna har ju jättekoll på om de leder redan bland de som redan har gått och röstat i de delstater som har förtidsröstning. Så nu känns det mera, nej men jag... Alltså det man ska veta, att historiskt har Trump underskattats i mätningar. Samtidigt kan man konstatera om man tittar på de fyllnadsval som har skett de senaste åren och mellanårsvalen 2022 så underskattades faktiskt demokraterna. Jag tror också att abortfrågan ökar valdeltagandet mer bland demokratiska väljare. Sen är jag så att jag tror historiskt sett brukar jag säga att det här med kändisar spelar väldigt, väldigt liten roll. Alltså, jag kan säga att Bruce Springsteen stöder Kamala Harris blir jättebra. Men det överraskar ingen och det kommer inte att få någon att gå och rösta. Däremot vet vi att Taylor Swift är väldigt populär i en demografi, alltså kvinnor under 40, som har haft lågt valdeltagande. Och det faktum att hon talar om hur man registrerar och går och röstar sig kan faktiskt på marginal. Jag tror inte det här med kändisar som talar om för folk, så här ska ni göra. Men jag tror faktiskt att Swift-stödet tror jag kan påverka, inte osäkra väljare, men det kan få en del att gå och rösta. Trumps styrka har ju varit att han har ju fått män som är ganska ointresserade av politik att gå och rösta, som annars inte går och röstar. Frågan är om han fortfarande lyckas med det. Jag vet att du vill pressa mig, men måste jag välja så väljer jag nu Harris. Kanske för att jag inte utan tro på mänskligheten. Hoppet är det sista som överger mänskligheten. Ja. Ja. Martin, hur mycket roll tror du Elon Musk att han kliver in och är Postkodlotteriet här nu då? Och belönar och skänker pengar i den omfattning han nu gör för att påverka och stödja republikanerna. Vad tror du? Hur mycket tror du det kommer inverka? Ja, men det är klart det inverkar, tänker jag. Inte minst mobiliseringsmässigt, tror jag. Jag tror kanske inte det får så, jag vet inte om det får så många att byta sida, men precis som jag sa liksom, så är ju plattformen X för detta Twitter numera under Musks ledning liksom en viktig liksom, community och en viktig lägereld för många av Trumps väljare och potentiella väljare. Så det är klart att det blir mobilisering. Sen hur mycket just att skänka bort, vad var det? En person får 10 miljoner kronor någonting sådär, om dagen. Det är intressant att de ska utreda om det är lagligt eller inte också. Men det verkar som att de har utnyttjat ett litet kryphål där. Men vem vinner då, tror du? Egentligen vill man inte stå och svara på det. Allra helst man hör att det filmas, seminariet. Jag hörde någon som igår sa att det här är det, i den här tidpunkten så är det det jämnaste valet någonsin i historien. Så då känns det, jag har ju ingen särskild liksom, men om man ska ha någon hypotes då en hypotes jag har utifrån mitt perspektiv är att det verkar handla jättemycket om mobilisering snarare än att få folk att byta sidor sådär. Så tycker jag att det känns som att Trump-sidan kanske är lite tydligare i vad de mobiliserar för. Medan herresidan är lite mer att man mobiliserar mot någonting, och jag tror kanske att mobilisera för någonting har lite mer kraft i sig. Jag tänker att det här är ju en övergripande lite fluffig bild kanske visserligen, men det är ju inte jättelänge sedan, ett år sedan, ett och ett halvt kanske, som bilden av Harris var att det var någon man gömde undan för han var så impopulär och syntes ju knappt alls som vicepresident, men det fanns ju lite andra skäl till det också, men så ja, jag är inte säker på vilket vanliga lokomotiv hon är då, kan man säga. Så, nej, men jag landar nog, så bara så jag gissar så tror jag att Trump vinner.
Linnea, du sa att det var svårt att ge en kandidat, men vill du ändå så att säga ge ett svar eftersom andra har fått bekänna färg och tro här nu då? Men jag tycker det här är jättesvårt för att det svänger så oerhört fort och det är så jämnt. Det som oroar mig, det är ju att just nu så har ju Trump ett momentum uppåt och Harris neråt. Så att om jag måste gissa så tänker jag att det är nog lite större sannolikhet just nu att det går vägen för Trump. Mm. Hörrni, då har vi 2-1 i panelen här då. Vi får väl fortsätta över en kopp kaffe allihopa och se också hur det utvecklar sig i slutspurten här nu då. Men jag vill tacka er för att ni spenderade tid här med oss på morgonen och vi får helt enkelt fortsätta diskussionerna efteråt. Tack så mycket.